Till start, post time in 1 minute. The marshal calls the trotters. Départ dans une minute au départ. Start in 1 minute. Zoom start. Man kan in 1 minute alla partenza. Yksi minuti lehten. Ajakka lehten. Forty-five seconds. Thirty seconds. 15 seconds. 15 seconds. Ja, äntligen är det dags för det första försöket i Elitloppet. Stig och Johanssons pokal som presenteras av ATG. Här kommer startbilen att sätta sig i rörelse. Finalplatserna, de ska fördelas. 8 ekipage har ju då bakom bilen svingar 1609 meter. 100 meter kvar till start. Galopp innan bilen släppte hade vi för 5 vernissage griff galopp 1 Don Fanucci sent. Två Jonas Prins, den som har tagit hand om ledningen. Jonas Prins före 3 Stole Show, utvändig 4 1 och 0 där i andra spår. 5 vernissage griff där i tredje. 7 Just Believe. Ur svängen, två Jonas Prins med 4 1 och 0 på utsidan. Ur svängen, tredje 3 Stole Show, fjärde 5 vernissage griff. Och till 500-ringen med två Jonas Prins i ledningen. 500 centimeter tiden 10,2. Tittar vi en bit ner, tredje ytter 6 Go On Boy. Återkommande heter Don Fanucci sett med som trea på innerspår. Där i kön duon 7 Just Believe. 8 Brother Bill. Jonas Prins före i ryggen varande Stole Show. 1 och 0 där i andra spår. Längre ner i andra vernissage griff. Go On Boy. Don Fanucci sett Just Believe winnen. Brother Bill avslutar ut på långsidan. Mindre än 700 meter till mål. Vi kommer upp till kilometern. Två Jonas Prins. Den som anför kilometertiden 10,4. Jonas Prins har 4-1 och 0 på utsidan i ledryggen. 3 Stole the Show. Go On Boy provar där i tredje. Bra bit fram till ledande två Jonas Prins som har en längd till utvändig 4-1-0. De är där i utgången av svängen. Två Jonas Prins 4-1-0. Go On Boy längre ut i banan. De är där i utgången av svängen på väg hem. Jonas Prins 1-0. Go On Boy försöker. Två Jonas Prins där på innerspår. Här kommer 4-1-0. 4-1-0 har kopplat greppet. 1-0 före Go On Boy där. 4-1-0.
Ja, då har vi vinnaren klar i det sjätte loppet, Elitloppet, försök i ett, Stig och Johanssons pokal.